Hej och välkommen till Nyfiken på Han Aydin. Vi är här på Smaka på Stockholm. Och det är så här att jag är väldigt nyfiken på dig. Och egentligen är det... Oj, jag stod på sladden. Ja, alltså, och det är någonting du håller på med där med mötet mellan maten, kulturen, konsten. Som jag liksom inte riktigt får grepp om. Och, det där, och när man inte får grepp om någonting, då är det någonting spännande på gång. Vad håller du på med egentligen? Ja, det kan vara svårt att veta ibland. Men jag har delvis jobbat väldigt nära en konsthall. Botkyrka konsthall och gjort ett residence där med konstgrupp som heter Open Restaurant. Och researchat mycket kring matkulturen i Fittja till exempel. Så det har varit mycket... Det jag basic har gjort har varit att använda konsten som en slags verktyg, praktik för att hålla på med mat och för att komma närmare in på folks liv på något sätt. Alltså man kan ställa massa intima frågor med mat. Med vad folk äter får man reda på en massa saker om ett område mycket mer, för då börjar man berätta massa historier om hur det fungerar att handla mat och varför de inte kan köpa den maten de vill, och så behöver man få reda på om kvalitet och ja, hur tillgängligt det är att köpa saker eller vad, och kunna liksom få grepp för att kunna uttrycka sin matkultur. Men alltså, jag gör ett återtåg igen. Alltså, för jag tänkte på, vad har du är ju utbildad uppe på Grythyttan i... Ja, måltidsekologi. Måltidsekologi? Yes. Vad är måltidsekologi? Tvärvetare som håller på med mat från jord till bord. Sen tillbaks, men också att man sammankopplar hela matsystemet med olika parametrar och olika vetenskapen. Ja, men nu pratar du sådana här olika parametrar, hallå? Ja, men olika delar, vad som spelar roll för en. Liksom. En morot är ju inte bara liksom en liten teknisk pryl med massa näring i. Det är också, när man har förädlat den, och så finns det massa kultur kring hur man äter en morot. Hur man har gjort det. En del kultur så gör man sötsaker av den. I Sverige skulle man aldrig få för sig att göra liksom, hur man gör kanske en morotskaka liksom. Man gör ingen kola på den. Men ja, man gör ju i och för sig juice. Det finns ju massa saker med bara våra livsmedel som uttrycker sig på olika sätt, olika kvaliteter, hur man odlar och hur man äter dem. Alltså, det triggar mig någonting där du är inne på det. Det är det här med, jag säger att det ska man bryta sitt, alltså göra det på det gamla vanliga sättet, det kräver ju ingen energi. Nej. Att göra det på ett nytt sätt, det kräver ju massa energi. Ja. Och det här med att du säger, man kan se på en morot på ett sätt i en kultur och på ett annat sätt i en annan kultur. Det där är ju otroligt spännande. Ja. Och hur ska vi skapa hur kan vi tillsammans skapa en rikare bild av moroten? Nu blev vi ju den utsatt här för våran... Men vi behåller oss till moroten, den är ju god och gul. Hur man ska kunna göra det? Ja, jag vet inte. Det är en svår fråga. Ja, men alltså, någonstans är ju det här att öppna den kreativa sidan. Ja. Att se att någon gör någonting helt annat med det som jag... För, alltså, det som har varit väldigt centralt när jag har jobbat, i synnerhet inom så här, konstvärlden, som har lämpat sig över min praktik som kock, som jag också är. Liksom. Det är att jag ser liksom, allting som material. Det är bara så här, ja, men jag kan göra nästan vad som helst av dem. För mig är liksom, moroten har ju smaker och texturer som är olika på hur du tillagar den eller vad du gör med den. Och utifrån det så jobbar jag att göra en maträtt utifrån de här produkterna jag använder som i form av texturer eller liksom material. Det ska bli någonting av det, men jag är liksom inte intresserad alltid av att det ska vara... Ja, men så här, vad det nu må vara liksom, för mig handlar om att ska han få en specifik smak, och den kanske kan man få olika råvaror liksom. Och via morot så kan den göra jättemånga olika saker och förändra jättemycket. Förstår du vad jag menar? Nej, vi tar det från början, en gång till. Nej, men att det som har hänt i konstpraktiken för min del, det är att man, där har jag liksom börjat använda
maten som olika typer av material bara. Som att det, okay. Man kan göra lite vad som helst med dem. Och att det har blivit ett material som ger dig möjlighet till att... Men blir inte det väldigt... Är det inte att flytta då maten från något väldigt konkret till något väldigt abstrakt? Vad liksom... Är det inte mötet mellan maten som föda och det skapande? Jo, det är den andra biten som... Ja. Det här är liksom... Det här är väl mer den biten som är när jag lagar mat. Men också det här mötet mellan och hur... Alltså mötet mellan mat och mötet mellan liksom människor och... Vad maten spelar för roll där och hur man kan liksom... Alltså... Hur man kan... Vi hade ett café till exempel. Där folk fick pröjsa fikat med en recept. Men också berätta om det här receptet. Och då blev det liksom en historia om... Om dem och området och lite annat. Mm. Du lever någonstans nu ute i södra förorterna. Ja. Jag är född och levt i norra förorterna. Det är liksom rätt olika världar har jag fått för mig. Ja. Och det där mötet mellan de två världarna tycker jag är triggar mig. Mm. Hur var det skulle kunna leda till ömsesidig förståelse och framförallt utveckling, kreativitet. Ja. Där gör du väl en del tankar kring. Och just att använda maten som redskap för att skapa det mötet. Jo, absolut. Det är... För jag, ja. Där finns det liksom hur mycket som helst att göra liksom. Och, ja. Beskriv någonting om vi skulle kunna göra. Oj, nu bara slog det slint bara därför. Nej men, jag är en curator eller en intendent ifrån Syrien började prata om att vi skulle göra någonting om, vi kallar det för debaklava-konflikt. Okej. Okay. Nej men liksom att det finns så många maträtter som befinner sig i områden som är i konflikter. Och men hur ser de här maträtterna ut? Liksom? Vad är det som skiljer dem här från de olika länderna? Och, men vad är de skillnaderna uppkommit ur och sådär? Till exempel. Men det är kanske inte riktigt något möte, men det är mer så att... Men de här mötena, det är ju... Jag vet inte riktigt. Ja, men alltså, är det så svårt? Alltså, om vi kunde börja med att faktiskt träffas, laga mat tillsammans och prata mat tillsammans. Är inte det bara en sånt enkel sak? Skulle inte det kunna leda till, ungefär som vårt samtal nu som flyter på, skulle inte det en sån invitation kunna leda till utveckling? Jo, säkert. Men det kan det säkert. Men jag tror att alla typer av möten är alltid bra. Men om man tänker på mer samhällsplan så tror jag att det börjar kräva, mötena kräver lite, de behöver vara större liksom på något sätt. Men jag tror absolut att alla små möten är liksom, det är ju viktigt och berikande, men vet ur ett samhällsperspektiv så vet jag, så tänker jag att då börjar mötena vara större, men också lite såhär låta, man, alltså vissa grupper syns inte för att ingen ser dem. Du brukar prata om dina tanter, de tycker jag är så fint. Berätta om dina tanter. Jo, jag pratar så mycket om dem så jag bara glömmer bort det. Jo, det är till exempel nu på våren så är det ju en massa vilda växter överallt. Men det är sandlök, det är vitlister, det är liksom löktrav. Det finns i våra förorter i Stockholm så vi lever ju väldigt nära naturen. Det är ju så nästan vild natur in på knutarna liksom. Det är speciellt i miljonprogrammen när det är så tätt bebyggt. Och då växer det in en massa vilda växter. Och mycket av damerna som bor i grannar med mig, de kliver runt och bara plockar så här sandlök, och de plockar vitlister och plockar en massa gröna grejer som jag har ingen aning om. Det syns att kvinnorna, eller tanterna från Kina och i Mellanöstern och lite så här från Sydostasien eller så här Thailand, Vietnam och sådär. De går, glider runt och plockar jättemycket så här vilda växter och tar tillvara på den naturen vi har liksom. För att det passar deras matkultur, men också att ja, de kan få en typ av kvalitet de inte hittar någon annanstans liksom. Och det tycker jag är rätt spännande. Och de enda som gör det utanför den här världen som jag ser, och förutom så här folk som är kanske lite gamla gröna vågare, det är liksom folk inom fine dining-världen som serverar här på fina krogar inne i stan. Det är de som jag ser och gör det nu.
Men är inte det ett underbart spännande? Det ser mötet, jag ett möte. Det skulle jag vilja se, ett möte mellan någon skön tant och någon skön innestads... Alltså, de behandlar säkert de här på två olika sätt. Jag tror att det skulle bli ett fantastiskt möte. Ja, som skulle kunna leda verkligen framåt. Där har du ju en. Det är ju ett intressant möte. Ja, precis så. Och, det liksom, och då är alla sådär... Men jag har jättemycket östeuropeer som grannar också. Mycket ryssar. De har ju lärt sig som barnsben att gå ut och plocka svamp. Så de länsar ju skogarna med svamp. Så fort de kommer så är det slut liksom. Så det är liksom, det man får ut och slåss efter svampen liksom. Det är som den första generationens finska finnarna här i Sverige. De är också duktiga på att plocka svampar fortfarande. Så att det är, vi har ju en det vi som är nyupptäckt för oss, ja, har ju många med sig som är helt naturligt. Och det har vi säkert haft någon gång också här. Ja, industrialismen och välfärden har liksom filtrerat bort det. Ja, men precis. Ja. Men jag tror att i de här, alltså att det som kommer in nu kan återuppfattas. Alltså man kan få, jag tror att där kan man säkert göra något intressant om möten och sådär. För där lär man ju sig liksom att det är också resurshållning. Folk har ju kanske inte så mycket pengar som gör det heller. Men jag tror att det är också en drivkraft efter av god mat liksom. Jag har ju inte lärt mig att god mat av folk som knappt kan läsa och skriva liksom, men så lärt mig hur smak fungerar. Detta kan jag tycka är inte rätt, på en rätt hyfsad nivå i alla fall. Men är det inte så att vi har ju alla tillgång till vår egen gång och det är vårt eget facit på något sätt? Och det är, när vi kan prata om det, mötas i det, så kan vi, har vi alltid ett samtalsämne. Absolut. Så därför är maten så fantastisk. Den har ju som inbyggd dramatik. Sant. Men också så här, om vi bara låter oss... Det kan vara svårt att prata om det i början, men sen blir det mycket lättare. Sen så märker jag att någon annan pratar på ett annat sätt. Om man är lite nyfiken så tror jag man blir tagen. Hur kommer konsthallen bli? Är konsthallen en möte kring maten, matkulturen? Delvis. Ja. De har ju märkt att mat är ett bra sätt att kommunicera kring. Liksom. Och att det är ett väldigt lätt sätt för folk att öppna upp kring och bli, för att det är väldigt, man kan, mat sänker garden hos folk i regel. Har du någonting på gång kring maten? I september fick jag arkitekt och konstbiennal, så ska jag ha en konstnär som heter Josefin Varje och göra någonting med några andra, inte exakt bestämt vad. Det blir ju väldigt spännande. Så vi ska försöka bjuda in lite folk och göra lite roliga. Vi två jobbar väldigt mycket med möten och med liksom samarbeten. Vi gillar samarbeten med folk och speciellt samarbeta med lite man inte kanske tänkt att mat in med andra konstnärer. Jag ser fram emot att få fortsätta prata med dig. Jag ser fram emot att du skapar nya spännande möten och inte minst mellan människor och mellan maten och konsten. Tack för att jag fick prata med dig. Tack själv.